Här är vi på PicaCon 2022. Det kommer bli epic, vi kommer precis hit. Vi ska gå och äta pizza. Jag ville komma hit först, men de här, resten av dem, de var lite långsamma. Jag vet inte vad ni gjorde. Jag vet inte hur. Men gjorde vi också, men jag vet inte vad som hände med er. Alltså. Det blev lite så här super saj som skjutsade oss. Det blev lite lost. Följde cykelvägen. Gick inte med bil. Så de kom vilse lite grann, men de hittas lite. Ja, vi har inte kommit in i sovsalen än. Vilket... Hjälp mig. Men varför fick de göra så? Jag kan inte komma in till sovsalen, in i sovsalen förrän klockan 8. Oh! Vilket... Nu ska vi gå till pizza. Pizza! Är du taggad? Ja. Vad ska du ha för pizza? Jag ska handla pizza med Här borta har de underbart godis. Godis. Vi köpte godis där förut och det är underbart. Cajsa har vilselett oss. Nej, Cajsa har vilselett oss. Har du vilselett oss? Jag håller på att reda på det. Cajsa vet inte vart vi är. Jag är ganska säker på att det är där, men grejen är att jag håller på att kolla om det ens finns kvar. Minns du vad det heter? Fokusera jag är lite inte på Cajsa. De hittar den! Jag är lite hallå, kan vi filma när jag hittade rätt och ledde rätt och ingen trodde på mig? Jag sa, jag är ganska säker på att det ligger här och de bara, vet du inte vart det är? Leder oss vilse? Och jag bara, det var två år sedan. Hur ska jag komma ihåg? Och sen kollade jag online och det var rätt. Jag hade rätt. Bra jobbat Cajsa. Det är väldigt fint här. Ta två precis. Jag beställer barnversionen. Det här ser inte ut som barn. Nej, den är typ såhär. Och det så ska jag komma. Jag är i sovsalen just nu. Vi har packat upp. Vi got our shit together. Okej. Okay. Oh my god. Men det är så kul alltså. Ja. Nivåskillnaderna liksom är Cajsas, Olles. Det här är kapitalism alltså. Klasssystem. Kaka. Det här är min rant om Maraboya. Den bästa fackchokladen i världen var Maraboya. Inte en vanlig jävla jappbar, nej. Utan marabokakan med japp i. Så man äter sin goda fucking marabo och så är det mjuka jappbitar i. Mjuka. Men det är inte det. För jag vill ha vanlig choklad med en occasional liten mjuk bit japp. Japp är bara japp. Jag vill inte köpa en chokladkaka och sen så ta en japp och sen så äta det samtidigt. Men det blir dyrt. För då tar jag kan... Det var den bästa chokladen, det var den jag alltid köpte. Jag köpte aldrig vanlig choklad för jag köpte Marabou japp. Och de fucking görs inte längre. Det finns så här big size Marabou japp, men det är för mycket. Det är typ så här, det är Marabou japp peanut. Vi pratar så här, ett lager choklad, ett lager sån här jävla fyllning och sen bara nötter. Det vill inte jag ha, jag vill ha Marabou fucking japp. Jag vill ha mjölkchoklad med till mjuka jappbitar. Det där är det enda jag begär från det här sorgliga jävla livet. Jag får just det. Och så har de slutat göra min favorit fucking glass också. För att en person i Danmark fick nog giftigt ämne i den. Vem bryr sig? Om en person i Danmark. Sappy, Ice Pops, Icy Pops. De med cola, tutti frutti och jordgubbsmak. Nej, det var kolla tills förut i raspberry. Sist jag försökte skälla mitt spotlight, det funkar inte. Issy, varför bryter du dig in i en annan skolas jävla skål? Den var öppen och det är, vadå, man måste väl få läsa. Ja. Ancient Greek, väldigt intressant. Ja, nummer. Så cool. Det här kan inte läka håret om ett hjärta. Jag har tänkt på en sak här, alltså här, jag köpte mer. Se på det här. Ser ni på det här fucking, vad fan är det? Geting? Biet här, ser du? Humlan. Det finns tre saker. Tre ord väl jag
Se på den. Så där ser inte en humla ut. Och den där tjejen ser ut som att hon ser in i din själ. Kom och säg hej till oss i en värld full av sagor. Fucking fuck off. Where are you? And I'm so sorry. I cannot sleep. I cannot dream tonight. Jag vill bara säga att på den här lilla merflaskan eller burken eller... Det är en smakis. Bäst för 2055. Du överlever inte förbi midnatt, gossa. Hej. Noah tycker vi ska gå och lägga oss i midnatt. Jag tycker det är så jättebra. Men kan jag få hålla... Jag är den enda som bryr mig om att vi nyss har kommit hit. Shout out till Viggo. Shout out till Viggo. Goingen. Vi älskar dig. Viggo. Ja, jag antog det. Okej, okay, här är grejen. Men, här är grejen. Jag kan inte vara här på söndag och då tänker jag att imorgon är sista dag. Jag gick ju så prata om hur kul det är att det är så många nya kommentarer av mina vänner. För de tidigare åren har det varit typ samma gäng som alltid är och hänger, och det är också kul. Mm. Det är kul att det är så många nya, så här, många av våra vänner utanför komment som vill kommenta nu. Mm. Nu är vi på väg till Coop och vi ska köpa någonting. Vad ska vi köpa? Ska vi inte köpa lins eller så här ögondroppar och dricka? Jag ska köpa Monster någon gång under dagen. Olle äter min frukost. Den var jättestark. Jag tycker inte det. Det är Vilya. Hej. Vilya ska gå med i en cosplay-tävling. Jag tror du kommer vinna. Jag tror det. Ebba Busch, jag älskar dig. Jag älskar inte Ebba Busch. Ebba Busch är ful. Hon är inte med. Hon är inte med. Hon är inte slik med. Vad är det som åsikter du nu var så lågt här inte? Jag tycker det är så fint här i Kristinehamn. Det är så fint. Politiska, vet du, ska vi uppskatta staden. Kolla. Nej, vi ska tycker det är väldigt fint här. Det socioekonomiska samhället som vi lever i just nu. Jag tycker det är väldigt fint. Där borta är konventet. Jag ville bara säga, shout out to Viggo. My homie out there. Vår number one fan of these vlogs. Our number one fan! Hej! Vad fuck? Gör det igen då! Gör det igen! Nej! Ja. Nej! Det var det här de pratade om. What the fuck? Det är kungafamiljen. Sofia tar Victorias plats. Va? Ah, ah, det här måste vi läsa. Jag måste ta den här tidningen. Va? Det kan inte hon ta platsen. Det går ju inte. What the fuck? Det är ju mest fattiga. Ja. Jag tycker att man inte ska döda. Bud och logistik. Jag är into bud och logistik. Det är en nerd. Det är jag.
jag. Jag är en del mina. Oh my god, vad gulligt. En fruity mix. Men vi ska kolla på manga. Ja. What the heck? Nej, så coolt. Nej, andra. Här ska vi kolla. Hittar du något du gillar? Det här är den här serien. Mm-hmm. Många. Oj, oj, oj. Sjukt. Vad är det? Nej, vilken volym är det? Fuck. Hej, Vilja. Går det att stänga dörren? Ja, vänta. Det går! Du skulle aldrig kunna tro att det ligger en liten Vilja där i. Hej, Vilja! Hej! Går det? Det går bra. Hittar du? Mm. Wow. Den gör jag. Oh my god. Är det snusmumriken? Ja, det är snusmumriken som är cool. Du vet den. Ja, den coola snusmumriken. Precis. Mm-hmm. Alternate universe. Ja. Oh my god, vad ledsen hon ser ut, va? Så sen. Den här är lite mer glad. Hello Kitty. Men har du köpt cigaretter? What the heck alltså. Vad tycker du om det? Hemskt. Inte bra. Nu är det de ritar könsorgan. Ser du vad Olle håller på att måla könsorgan? Ser du, det är ett könsorgan. Olle, vad har du att säga? Det var Cajsa. Det är för pengarna. Ja. Det är för pengarna. Jag måste träna. Jag tränar för framtiden, men jag kommer bara vara lite det här på en furry. Det är där man får pengarna alltså. Hej, hej. Ska du spela? Vad är det på väg? Va? Nu blir det festfest. Varför det? Jag vet inte. Det är en massa pensionsar. Oh my god, det är ingen alls här word. Det blir riktigt party. Kanske från Sagan om ringen tiden. Ja, jag tror det. Kanske såg Miko och bara såhär, oh shit. Okej, wait. Vinner du? Visst tror ni på mig? Ja, jag tror på dig kompis, jag tror på dig. Du är så bra. Thank you. Så ni trodde verkligen att du kommer på vintern? Jag trodde på dig. Ja, tack Toma. Ja, jag trodde. I wasn't there. I... Tävlingskön. Vilja ska uppträda och vi är så taggade på henne. Hon kommer att vinna. Hem för idag. Klockan 23. Ja, jag kom hit
det var inte ett tvång, jag lovar. Jag bokade biljett igår natt hit. Och bokade biljett nu 3 timmar innan bussen går. Du har väldigt bra framförhållande. Jag vet. Och jag bokade, åh, vi måste ta det, PicaCon. Man skulle föranmäla sig. Jag bara såhär, men sista dagen då den, det var 22... 21. Jag såg den 20. Och jag bara, men jag gör det senare. Jag gör det den 21. Glömmer bort det. Sitter på Max med en kompis och bara, fan! Klockan var 11.58. Klockan 12 var slut. You know, man kan inte anmäla sig mer. Mm-hmm. Ja, han skickade in den 59. Skills. Då tror du den sista. jag tror också jag var den sista. Så jag ville bara flexa med att jag har förbokat en biljett. Vi såg på kostar i tävlingen, den var så bra. Vilja slayade det. Vilja ska och, vinna. Vilja ska vinna, vi röstade på henne. Ja. Och jag har tagit med mina linser. Just det. Det är okej. Okay. Är det blåögd? Borde jag köpa det hellre än det här? Jag tycker inte du ska köpa något av det, för du har inga pengar. Men vad ska jag göra med de annars? Jag kan använda den nya för jag har någonting på konventet. Jag tycker det är bra, kör. Jag kan ju köpa kaffe som smakar. Jag kommer inte behöva dem, Anna. Jag kommer inte behöva dem. Kommer du prata med dem om att du skulle hålla dina pengar lite bättre? Mm, men det var innan jag visste att så här, jag skulle få bort dem. Alltså jag fattar inte hur, alltså den måste så här. Jag är 24 kronor, vad ska jag använda det på? Alltså. men jag har det till. Vad ska jag använda det till? Titta på YouTube, vad ska jag ta med mina pengar? Jag tycker du ska köpa mat? Det där. Kost? Ja det är sant, köp inte. Köp vi bara för frukost imorgon. Hur mycket kostar det? 20 kronor. Typ. Mm. Nu är vi i sovsalen. Jag sitter här av cosplay. Oh my god, här är Cajsa. Jag ska sätta fast den här gay-pinnen på min väska. Och sen brukar jag pierce mitt finger. Så jag plåst nu. Så det är lilla my på den. Vi har legat huttrat och fysiskt så vi inte kunde fucking sova hela natten. Och så visar det sig att därför att vi sover vid en fucking ventil. Skoldisco! Jesus har kissat i min mugg. Jag känner mig frälst. Like you should. Susie frälstaren med sitt egna frälsliga närvaro. Vatten. Vatten min te. Nu är det piss. Och jag har nu Jesus kissar nu i min mun. Nico, Nico, Nico. Nu lämnar vi konventet. Hej Alva! Vi lämnar för att vi måste iväg på en sak på eftermiddagen så vi kan inte vara här. Men Cajsa och Olle har redan åkt. Det är bara vi nu. Bara vi. Ska bil. Sai ska köra. Precis tagit körkort. Det är ju, oh my god, så taggad. Ska kolla på er vernissage. Det är en utställning. Det är en ära att få komma och kolla. Ja. Är coola? Ja. Ni är så coola.